Jag vet inte om ni kommer ihåg filmen Wall-E eller om ni ens har sett den. Men i filmen så flyger alltså den lilla roboten Wall-E som egentligen är jordbunden. Den har råkat komma upp i rymden av misstag kan man nog säga. Eller på grund av kärlek. Han flyger, han räddar sig själv i rymden på grund av att han har en brandsläckare, en kolsyrebrandsläckare som han använder som en raketmotor för att flyga tillbaka till sin älskade Eva. Och hur funkar då det? Kanske inte världens snyggaste Wall-E. Han får tag i en brandsläckare, en kolsyrebrandsläckare. Här i finns koldioxid under högtryck. Och när han sprutar ut det så utövar koldioxiden en kraft. Som skjuter ut koldioxid ur munstycket. Och då är det som så här, precis som vi har sagt tidigare, att en kraft kan inte uppstå ur ingenting. Utan när koldioxiden skjuter ut åt det hållet så kommer det att vara en motkraft åt andra hållet. Som skjutsar iväg Wall-E. Och det här brukar man kalla för reaktionskraft. Som är riktad åt motsatt håll mot den kraften som vi utövar. Andra exempel på reaktionskrafter är till exempel en raket, där en raketmotor skjuter ut heta gaser ut i rymden. Och när raketen det blev en Tintin-raket här. När de heta gaserna skjuts ut bakåt. Så här kan vi göra. Med en otrolig kraft så skapar de en reaktionskraft i raketen åt motsatt håll. Andra exempel kan vara till exempel när vi skjuter med gevär. Så skjuts kulan ut med en väldig fart. Men om kulan skjuts ut, då kommer det då också vara en reaktionskraft åt andra hållet. Den som i dagligt tal kallar rekyl, som skjuter geväret bakåt mot skyttens axel. Och det beror lite grann på hur tungt geväret är. Ett tungt gevär och en lätt kula ger en ganska låg rekyl. Medans ett lätt gevär och en
tung kula eller flera kulor, som till exempel om man skjuter hagel, ger en mycket kraftigare rekyl. Det har att göra med trögheten i geväret. Men det finns också mycket mer jordnära exempel. Om vi sparkar på en boll så vet vi det att det gör ont i foten, eller kan göra ont i foten. Man känner det i foten. Och det beror på att bollen utövar mot en reaktionskraft på foten när foten accelererar bollen iväg. Eller för den delen. Om jag slänger iväg en boll här så kommer jag att utöva en kraft för bollen som slungar iväg den. Men jag kommer samtidigt faktiskt att ha bollen, kommer utöva en kraft på min hand som jag måste kompensera för. Jag måste så att säga ta sats. Andra gången när det här är väldigt, väldigt tydligt, det är till exempel för astronauter som ska skruva åt en skruv. De har ju ingen friktion, för de har ingen tyngd, så att när de skruvar åt ena hållet så kommer deras kropp att åka iväg åt andra hållet. Och det är samma sak för en dykare. Om vi har en dykare som hittar en ubåt med en stängd lucka. Som man ska ta sig in i. Så är det inte så alldeles lätt att börja skruva på den här luckan. Därför att precis som astronauten så dyker ingenting, har ingen friktion mot någon yta att sätta emot. Han har bara sin kroppstyngd, för i vattnet är han viktlös. Så när han börjar skruva på luckan här så kommer hela han att skruvas åt motsatt håll som en följd av den reaktionskraften. För övrigt kan sägas som en parentes, astronauterna övar i vatten. För att känna på hur det är att jobba i viktlöst tillstånd. En av de allra enklaste maskinerna är hävstången. Så man syr om en ganska liten kraft till en mycket större kraft. Exempel på hävstänger är till exempel nötknäppare. Cykelpedaler.
kartong. Men även sådana saker som... spett. Det är alltså en ganska stor rörelse, men med liten, ja, liten, med mindre kraft här ute. Orsakar en liten rörelse, men med mycket kraft här inne. Ett annat exempel på hävstång är den vanliga gungbrädan. Där två stycken barn kan gunga. I det här fallet så väger de 30 kilo, det vill säga tyngdkraften utövar en kraft om 300 newton på var och en av dem. Nu kommer ett lite mindre barn och vill också vara med och gunga. Hur gör vi nu då? Jo. Då kan vi göra så att vi förändrar avståndet in till hävpunkten. Här är det ju samma avstånd och samma kraft. Så den här gungbrädan är i balans. Medan den här gungbrädan, vi har ett stort barn. Nej, vi ska väl säga så här, vi har ett litet barn. Som sitter längst ut. Som väger 10 kilo. Och alltså utövar kraften 100 newton. Då är det så att om vi delar den här i, den här är ju 3 gånger så stor. Så om den här tunga barnet, eller tyngre barnet, sätter sig där en tredjedel ut. Så. Så kan de fortfarande gunga. För där är brädan i balans. Och det beror på hävstångsregeln som säger att vänster kraft gånger vänster hävarm är lika som höger kraft gånger höger hävarm. Kom ihåg den. Den är viktig. Ett annat exempel på en enkel maskin är det lutande planet. Människan kom ganska snabbt på att det var lättare att gå upp för en backe som var lite flack än en som är väldigt brant. Här får man klättra upp. Men så här kan man gå. Och det lutande planet finns också i mängder av olika tappningar. Det är enklare att gå upp för trappor än att klättra på en stege.
Det är enklare att cykla upp för en backe som inte är så brant än att försöka cykla upp för här. Och tänker man efter så är faktiskt en skruv också en form av lutande plan. Istället för att vi trycker in skruven rakt in, så skruvar vi in den bit för bit. Och faktum är att om man skulle veckla ut det här, så skulle man kunna säga att det ser ut så här. Om man rullar ihop den så får du i princip en skruv. Lutande planet, precis som hävstången, följer mekanikens gyllene regel. Det du vinner i kraft förlorar du i väg. Det vill säga, det är enklare att cykla upp för den flacka backen, men det är kortare väg att cykla upp för den branta backen. Det var det. Tack för er uppmärksamhet.